Ja, vi får se. Vi får se här om vi kan köra nu. Krille, det är fredag kväll, ovanligt sent för oss att köra. Men lika väl så är det spännande inför helgen. Hur är läget? Jo, det var bra, va? Nära förra helgen hade jag lyssnat på dig, hade jag vunnit. Så där gjorde Igen? jag inte det. Igen Nej, alltså? jag spelade inte på jag spelade inte ens dubbel med Tresor Lavern, fast Nej. sen jag hade den från första reserv efter KSI där. Det Ja. var surt. Ja. Men jag tror, jag vet inte hur många rader jag rankade, det var rader i alla fall. Var vi stor första rankade hästar rakt ut. Ja, jag tycker du hade Men fått. ja, nu vart det ju inte så mycket pengar. Det var ju alltså den här sista hästen som vann Melby Viking. Han var ju fullkomligt ohygglig. Det går ju inte. Jag fattar ingenting. Han springer ut varje de andra. Det var faktiskt rätt kul att se. Det var en ruggig prestation han gjorde. Det var superhäftigt. Ja. Fjärde spår sista halvvarvet. Ja, fantastiskt. Ja, nej, Ja. men vi får väl hoppas. Som sagt, vi har haft lite tekniska problem här också, Krille, så att vi har lite konstig format och så. Men jag hör dig Ja. bra nu i alla fall. Ja, jag hör dig jättebra också. Ja. Så får vi se där. Vi ska ta oss an Umeå, tänkte jag. Ja. Några veckor så här före Elitloppet. Det här är ju då till fortfarande Elitloppsfinaler, så de vill väl vinna, va? Ja, det Och tror jag. jag brukar faktiskt inte liksom sticka ut hakan. Jo, gärna när jag hittar spikar, men ja, det var länge sedan jag hittade två så dåliga favoriter som min här V75-omgång. Jag fattar ingenting. Jag ska komma till dem lite senare, men för mig är det helt obegripligt. De är streckfavoriter, så pass stora som de är också. Ja. Jag förstår inte det, men vi tar det sen. Första loppet här av silver, Robban Berg mot Jorma Kontio, så som jag läser. Robban har ju i stort sett halva startfältet nära, men han har några riktiga bra här. Och tanken är väl att fyran ska svara ut sexan här. Uranus de Tyrol mot Octopus. Jag är inte alls säker på att det går. Okej. Men jag hoppas på det. Ja, det hoppas vi på. Nurmos har inte den bästa stallformen, även om den här imponerar otroligt i första starten. Men vi får hoppas på det. Och det öppnar ju upp framförallt tvåan här. Kursförstärk. Bästa kusken på den. Den är bra där också. Men ingen lysande form. Men det kan gå. Och så tolvan då. Ta med den här gången. Den ska med. Ja, jag får väl lov att göra det då. Annars får jag väl aldrig mer prata med dig. Så att 4, 6, 12, 2 har jag med här. I det här loppet. 4, 6, 12, 2. Tresor din värn. Jag kanske ska hålla min flabb alltså, men det är lite sjukt ett par veckor i rad när jag liksom har sagt, men Tresor din värn då? Vad var det, vilken häst var det i veckan innan som jag snackade om? Ja, den gjorde ju inte så mycket. Det var väl någon hundring förra dagen, men helgen innan var det ju över 1 miljon där. Ja. Ah. Ah, ja. Ja, den är ute här omgången, vet jag. Ja. Ah. Vi har fyra hästar i första. Vi går till andra loppet i alla fall. Ja, där har jag fem hästar med. Totalt olösligt. 2-6, låg klass. Och ja, jag fattar ingenting. Jag hade absolut rankat ettan först. Trots att hon är ett sto som möter hingsta den här gången. Men det är en hårding det där. Nu är det ju läget katastrof. Så att, ja. Favorit, knappt. Ja, det kan inte skilja så mycket i slutan. Det är ju tolvan här, Venkatesh. Och naturligtvis, men jag har rankat två. Den ruggig kursen som jag körde. Nu är det Jorma upp. Startnab, lucka ledning. Den rankar jag först. Jag har 2, 1, 9, 12 och 7 i det här loppet. 2, 1, 9, 12 och 7. Ja. Är det någon speciell häst du vill prata om där? Är det något speciellt? Ja, ettan. Men ett annat spår hade jag gärna sett om det. Ja. Nej, det går, den är inte, hon är inte tillräckligt startsnabb, men en bra resa får hon. Och hon kan mycket väl slå de här hingstarna, för det är inga stjärnor med. Nej. Absolut inte, nej. Men jag har tagit med dem en rekommendation hela högen, för det är olösligt i alla fall. Det är ett jättesvårt lopp det där. Ja, det är det. Ja. Limping Shrimp, vad är det för namn liksom? Ja, nej, jag precis. ska inte säga någonting nu, för då går, springer vi den in och vinner antagligen. Då vinner den, väl, ja precis. Ja. Första favoriterna som är helt obegripligt. Jag menar alltså, vi har ett mediokert stall, usel kusk och ett spår 1 när demokraten är med på framspåren. Det är helt obegripligt att de gör det inte över 40% här eller ja. Jag fattar ingenting. Alla vet att demokrat har ledningen. Ja. Och ja, Jörgen Weston, jag förstår inte. Det är 40% på den där. Antingen är jag dum i huvudet eller så har spelarkåren fel.
Men jag är helt inne på min linje den här gången. Jag har inte ens med den. Jag bedömer den som totalt chanslös. Det är häftigt, det är roligt. Jag gillar det när du... Ja, alla vet att demokrat har ledningen. Det gör den ju varje gång den har framspår i stort sett. Ja. Den här gången möter den ju stort sett ingenting. Den osynna på den här korta distansen, det är Bomek. Den är sträckad på ingenting. Robban ska laborera lite med huvudlagerna. Och om den inte hamnar allt för långt efter i starten, då är det ju spel mot ett mål. Mm. Men jag är inte riktigt säker. Jag har aldrig sett den här på 1600 meter, så vi får väl se. Mm. Men att det är bäst i det här loppet, det blir ingen snack om saken. Jag har i alla fall rankat 5, 7, 4, 6, 11 i det här loppet. Jag skulle bli förvånad om Örjan släpper ledningen. Det finns ingen att släppa ledningen till. Nej. Möjligt David Sisu, men jag är tveksam till det. Ja, men det är ju roligt. Du har alltså med 5 hästar och så inte en av veckans största favoriter. Det är ju lite intressant alltså. Ja, men det är helt obegripligt. Som jag sa där, halvdans stall, usel kusk och chanslös på ledningen. Ja, jag förstår ingenting. Nej. Nej. Så kör vi. Den plockar vi bort nummer 1. Mm. Ja. Nästa lopp så måste man gå till sånt här 3 säckjämnade hästar. Men jag undrar om inte Gunnar Melander har lärt sig läxan här. Han kan inte sitta still i stort sett till upploppet. Det går inte på 1600 meter. Nej. Jag tror han ger sig iväg på en gång. Det blir väl stort sett jämnt skägg mellan Halsta Lotus och Månprinsen. Faxen Junior... Tycker inte jag har riktigt samma form som förra året, även om man vann sist här. Mm. Nej, jag måste 3 som är sträckade. Jag spikar. Hoppas att Melander han kan springa i tredje spåret helt varv och slå de här. Det visar ju inte han sist. Distans nu. Som de brukar göra när de är lite gamla. Mm. Jag spikar Månprinsen. Ja. Kul. Mm. Jag vet att du har inte några gånger tidigare så har du inte trott så mycket på den och spelat mycket på andra och sådär. Men denna gången så spikar vi. Ja. Ja, alltså. Ja. Jag tror han checkar upp Halsta Lotus ändå till slut. Mm. Jag undrar om, ja. Det handlar om kusken. Mm. Han är inte heller någon världsstjärna Gunnar Melander. Men Norris brukar han kunna köra. Men han måste ge sig iväg tidigare. På en gång måste han köra. Ja, gör han det så vinner han. Ja, då vinner han. Mm. Bra. Nästa lopp här är favorit i Regin Zett. Och det kan ju vara befogad lite grann. Den är ju hyfsat startsnabb den där. Och ja, men det är låg klass på loppet. Rusk. Låg klass överhuvudtaget i den här omgången måste man ju säga, utom i DD1 som håller hyfsad klass tycker jag. Mm. Jag har tagit med 4 då som vi har råd med, men det är bara att sträcka på så mycket man har råd med. Det är inga stjärnkurskar i det här loppet direkt. De är ju i Finland många av dem. Just det. Klas, visst, Åsa Engblom, Patrik Nygren. Det är inte de vanliga namnen. Nej, inte riktigt. Jag skulle faktiskt förvåna om de inte ger mycket pengar imorgon. Ja. Det kommer att bli en bra utdelning. Ja, 3, 4, 6, 9. Ja. Krill, du får dra det igen. 3, 4, 6, 9 hörde jag. 3, 4, 6, 9, ja. Ja, bra. Mm. Omgångens största kommer här sen i Bersam. I Bert Johanssons lopp, 5-åringarna. Och visst, det är klart att han har en jättechans att vinna. Men i DD1, Järvsöfack-sträck nästan på den där. Ja. Det blir roligt då. Men visst, det är klart, det är en befogad favorit. Mm. Bear Summit, det är bara att spika. Kanske kommer i år. Ja. Jag tappade dig där lite. Jag tappade dig där lite, Krille. Jag är ledsen, men du spikar Bear Summit. Nej, det är fan vad vi får kriga idag alltså. Oj oj oj. Nej, jag spikar in. Fyfan alltså. Det är en befogad. Jaha, okej, jag fattar.
Nu hörs det igen, va? Ja, nu hör jag det igen. Nej, men som jag sa, jag spikar inte Björsammet, utan, men det är en befogad favorit. Han kan mycket väl vinna det här, men det är alldeles för mycket streck på den, tycker jag. Hade den legat i lopp ett, hade jag spikat den. Ja, jag förstår. Men inte bak, utan jag har rankat 3-11-6 i det här loppet. 3-11-6? 3-5, nej, 3-5-10-11-6. 3-5-10-11-6. Vi får återigen säga till de som lyssnar på det här att de får, alltså jag är ledsen för att vi inte kan ge en bättre kvalitet, men vi får aldrig falla ihop en rad här, Krille. Vi kämpar på. Ja, ja. Precis. Vi ska gå till sista loppet här, där kommer en ny favorit här som jag begriper ingenting. Time Machine går ut som en jättestor favorit här. Återigen är det samma du, Halvdana stall, usel kusk, jättestor favorit, möter bra hästar, bra kuskar. Ja, ledningen kan han väl få, men han vinner inte ändå. Nej. Vinner han det här sista ska jag bjuda dig på en V7 nästa omgång. Okej, då säger vi så. Ja. Nej, med sträcken och allting. Eftersom jag är ute efter stora pengar, jag har valt att spika här. Jag har valt att spika nummer 2, Quality Question. Men om jag skulle få ranka här så är det 2, 6, 9, 4. Som jag skulle vilja. Om man vänder om det här systemet som är för 1000 kronor och åker, då kan man köra 2, 6, 9, 4. Jag sätter dem inom parentes där. Ja. Spår innanför, bra spår, Örjan. Han är nog en bra kuse och men det beror ju, det är ingen bra spik tycker jag. Det tycker jag där mot Månprinsen, jag sträckmässigt allting. Ja, just det. Nu har jag tagit den här, som jag sa, hade Björsammet legat i lopp 1 eller 2, då har jag spikat den istället. Jag förstår. Men vi vill ha pengar. Ja. Ja, utgång på tvåan, spik på lite system, men däremot Time Machine, ja, jag begriper ingenting. Alltså det är så pass? Ja, det är det. Det är en dålig favorit, framförallt nästan till 50 på spelet då och i sista loppet också där pengarna ska fördelas, det tycker jag är otroligt märkligt. Nu har han ju ett bättre läge än vad den i guld har, men den i guld, bortkastade pengar att betala för den där Rocky Winner. Okej. Så resonerar jag i alla fall. Så tvåan i sista får det bli en liten chansning på, utgång, chansning, A-häst eller vad man nu kallar det. Jättebra. Ja. Och hur många rader har du fått ihop här? Ja, det är 1000 kronor och 2000 rader. Det jag tycker man ska titta på är intressant, men det står i alla tidningar också. Det är en ruskig kursförstärkning på nian. Vilket lopp? I det här sista. Det är en ruskig kursförstärkning på nummer 9, Satisfied Lamarck här. Så att, men det står i varenda tidning. Ja, det är ingen. Nej. Får man fråga vem det är som brukar köra den? Yes. Krille, vem är det som brukar köra den Satisfied Lamarck? Svante Eriksson. Svante Eriksson. Ja, jag känner inte Svante. Eller Rickard Ågren. Det är ungefär samma sak, va? Jag hade kunnat köra. Ja, det är jättebra. Ni som känner mig vet att jag har väldigt stor tilltro till kuskarna, va? Och det är en ruggig kursförstärkning på den där. Ja, så den är en liten varningsflagga för den. Usel favorit igen i sista. Ja. Ja, det tycker jag. Jättebra. Krille, alltså det var Okej, hoppas du hör det. Ja, vi hoppas vi har det och så lägger jag ut raden i alla fall. Jag skickar den till dig så du kontrollerar den innan jag lägger ut den i text. Vi hörs snart, Krille.